För nu har vi lämnat öppet forum och vi ska träffa konstnären och samlaren Jonas Liveröd. Och du ska berätta om dina samlingar och samlande. Ja. Mm, det stämmer. Ja, från liksom ett annat perspektiv, ja, här. Det är väl mitt lite självpåtagna uppdrag kanske att titta på saker från andra vinklar. Och för er skull, jag brukar friforma det här, men för er skull här, för att vi också inte ska ta det allt för lång tid, så har jag faktiskt ett strikt manus den här gången. Rymdstenar, elfenbensaskar, mjölktänder, knivar funna i skogen, plastkrucifix, kvarlämnade plagg, familjefoton på loppmarknader, snidade körsbärskärnor, arvegods, sexdockor, bikupor, hänglås, majbrasor, krigsmedaljer, återfunna halsband och gipsbyster. Jag heter som sagt Jonas Liveröd. Jag jobbar som konstnär. Men jag är lika mycket också en högst entusiastisk samlare. Har ett antal olika samlingar som jag ska berätta lite om. Men jag vill också berätta lite om samlingar som intresserar mig. Jag är väl på sätt och vis det svarta fåret i den här kontexten. För jag tycker väldigt mycket om samlingar som, ska vi kalla det, snarare förvirrar mig än förklarar för mig. Och det här är The Museum of Jurassic Technology. Och det är 2005, så är jag i Los Angeles för att göra en utställning på ett galleri där. Det var en samlingsutställning med skandinavisk samtidskonst. Men som jag brukar göra när jag ställer ut utomlands, så gav jag mig också in och utforskade de minnesmärken, platser, monument, museum som attraherar mig. Och det var många som hade pratat om just The Museum of Jurassic Technology, men ingen kunde riktigt berätta för mig vad det innehöll. Det var väldigt oklart allting. Och det här är nere på Venice Boulevard. Jag kom dit, det var mitt på dagen, sådär, alltså nästan vitt kaliforniskt ljus. Och sen så klev jag in i det här dunklet då. Och The Museum of Jurassic Technology är många saker, men det är varken Jurassic eller Technology. Man kan säga, jag har ryckt lite loss här några av de saker jag minns från museet. Jag gick igenom först en sal med oljeporträtt av ryska rymdhundar. Sen ett bibliotek som endast innehöll Napoleon-litteratur. Därefter ett rum med miniatyrer av en trailer park-husvagnar. Ett diorama som rekonstruerar en del av Ugandas regnskog innehållande zombiemyror. Det var med andra ord precis vad jag hade hoppats på. Museum of Jurassic Technology, det är väldigt svårt också att få reda på någonting om dem egentligen på nätet. Jag tror att det finns ett syfte där i att snarare liksom, att öppna dörrar i huvudet genom att förvirra sin publik. Och det är ju lite av det jag ägnar mig åt på heltid också. Jag har alltså ända sedan jag var liten samlat på saker och intresserar mig samlingar naturligtvis i alla möjliga former. När man är liten så samlar man ju på glasspinnar och fina stenar och sådana saker. Ibland också djurben man hittar i skogen och annat. När man blir äldre så börjar man samla på uppstoppade djur, samtidskonst eller spypåsar från flygplan. Det här är en teckning av mig. Jag tog med den för att jag tyckte den kunde introducera lite kort här då vad jag, mitt intresse för den heter ju The Island Collector och beskriver egentligen i korta drag liksom det privata samlarens märkliga och nästan sjukliga habegär, och här är det ju representerat av en samling öar. Det är nästan självförklarande hur pass vart jag är på väg där. Men jag tycker också om, det var någon, jag försöker citera det korrekt här, för det var en iakttagare vid den här tiden. Ibland säger folk verkligen rätt saker om vad man håller på med, som man själv inte kanske har kommit på. Och den här iakttagaren, han
han sa vid det tillfället att det fanns en dröjande känsla av rum där bortglömda samlare förvarar sina samlingar. Samlingar som inte längre betyder något för någon utan samlaren själv. Samlaren själv är frånvarande, så rummen och de förklaringar, strukturerna och sambanden som tingen en gång hade sinsemellan har också gått förlorade. Det sa den här personen om mitt arbete och jag bara tackade och tog emot. Jag är ju också mycket förälskad i begreppet kuriosakabinett, även om jag själv tycker enormt mycket bättre om uttrycket wunderkammer. Jag är ju i rätt sammanhang, tror jag. Jag tror inte man behöver förklara för mycket om bakgrunden till det här. Men wunderkammer har ju, det betyder ett under, ett rum av under, ett undrens rum. Möjligtvis förundrans rum. Och jag tycker om det i dess vidaste mening, inte bara ur något sorts romantiskt 1600-tals kopparstickshåll. Utan just att platser som genom, som Museum of Jurassic Technology, genom sin form och genom hur man sätter samman tingen, skapar helt nya meningar. Det vi ser här är en liten bild från ett museum i Izu i Japan. Nu är min japanska inte fantastisk, så jag hoppas det är ingen som kan japanska här. Men det heter Maboroshi Shurankai. Det är ett museum, det består egentligen av tre museer. Jag har aldrig varit där, jag ska åka dit i vinter hoppas jag, innerligt. Jag har ingen aning om vad det här museet handlar om. Jag fick till slut tag på en märklig publikation på nätet som jag beställde för väldigt, väldigt många japanska yen. Som kom från Amazon.japan. Där jag dels skickade ett ex till mig själv och så ett ex till en japanska som jag känner i London som jag bad om en översättning. Hon sa att det gick inte att översätta. Det här gör ju naturligtvis att jag måste åka dit. Det är någonting när distinkt olika föremål, nu läser jag lite innantill för jag vill också här att det här ska bli korrekt. När så distinkt olika föremål sätts bredvid varandra i system ges ju en möjlighet till nya jämförelser, att upptäcka paralleller och alternativa meningar i tingen. Wunderkammervisionärerna ville få fram en kulturell förändring från den befästa normen att uppfatta världen som statisk till att istället förstå den som en dynamisk plats i ett konstant pågående tillstånd av förändlighet. Wunderkammern pratas ju om ibland som ett mikrokosmos eller en världens teater. Och det är ju det här jag är väldigt, väldigt intresserad av. Det tar sig uttryck i olika former, även för min del. Jag jobbar ju i en mängd olika medier. Det är allting från små sköra porslinsverk till enorma rumsliga installationer. Jag skriver också en del artiklar. Allting blir inte bäst i form av ett konstobjekt. Vissa saker blir också bättre i någon annan form. Jag samlar ständigt på material och objekt som jag använder i skulptur, collage och framförallt i installationer. Det är ett sätt att jobba, jag ska visa det alldeles strax, men där det tingen får liksom ett nytt värde i relation till varandra. Man bygger nya meningar när man sätter saker samman. Och det här vi ser här, det är ett litet exempel på när jag jobbar med bildsamling. Det är ju ett, skulle jag säga, ett kyrkfönstersinspirerat verk som jag har gjort permanent till Alma Lööfs museum uppe i Värmland. En fantastisk plats för övrigt. Jag har en permanent paviljong där uppe. Och det här verket består då av runt 2000 bilder tryckta på ett fönster som är det enda fönstret egentligen som lyser upp den här paviljongen. Det är 3 gånger 1,5 meter. Och de här 2000 bilderna skapar ju gemensamt en, skulle jag säga, en högst subjektiv världshistoria. Jag ville använda det på det sätt som kyrkfönster en gång i tiden berättade för oss analfabeter om världen.
Det här är en liten bild från min ateljé i Frankrike 2016. Jag hade den enorma glädjen att få bo i Karin och Karl Larssons gamla kåk i Gräs utanför Frankrike. Och där under 4 månader så jobbade jag på plats där. Och här håller jag precis på och sorterar material som jag ska använda till att bygga ett verk på en konsthall i Holland. Och det ger väl kanske liksom just en liten... Det finns ju en ordning i det här systemet. Alltså det finns method to the madness, så att säga. Där har vi en av mina favoritmaterial. Blont, löshår. Här har vi en belgisk ko. Ni kommer ha Belgian Blue. Bredvid en t-shirt med en tryckt Hercules-staty på. Här har vi lite plastslangar för den alkemistiska delen. En duvmask naturligtvis. Ett par vita Converse och ett par kinesiska visamän. De här sakerna tillsammans kan ju bygga nya berättelser. Det här är inte från Holland, det här är från Örebro konsthall förra året. Den här hette The All Machine, ett väldigt anspråksfullt namn. En maskin som skulle ta hand om allt. Det är naturligtvis ingenting som tar hand om allt. Jag tycker mycket om saker som försöker väldigt mycket och sen misslyckas. Men här i, jag tänkte också delvis det här som ett hyllsystem, men också lite som en altartavla eller altarskåp eller möjligtvis en maskin i sin väldigt arkaiska form här. Och då börjar ju liksom de olika tingen att förhoppningsvis prata med varandra och prata med åskådaren. I Umberto Eco, som är en fantastisk författare, ibland gör han tråkigt, men när han är bra så är han riktigt bra. Han talar i sin bok Faith in Fakes om Stålmannens hemliga gömställe på Nordpolen. Det har det fantastiska namnet Fortress of Solitude. Jag funderade ett tag på om jag skulle översätta det, men jag tycker det är så fint på engelska, så Fortress of Solitude får heta vad det heter. Här har Stålmannen bevarat alla möjliga minnen, troféer, skatter och liknande. Vi ser här en överblick av the first level of the Fortress of Solitude. Men en del olika saker här uppe är då från hans troférum där han har diverse olika objekt från sina äventyr. Han har även ett rum där supervapen från alla galaxens många superskurkar som han har beslagtagit för att rädda universum. Han har ett rum dedikerat till sin förintade hemplanet Krypton. Där han bevarar egentligen all form av, bland annat har han en life-size replika av ett kryptonitiskt hem. Vilket ju verkligen är en wunderkammergrej om något. Han har också i det här rummet, kryptonrummet, så har han under någon slags märklig viktoriansk glasbubbla så har han en miniatyrversion av Kandor som är den förintade huvudstaden på Krypton. Där bor under den här bubblan bor en mängd utomjordingar på flykt. Med hjälp av Stålmannen har de blivit förminskade och skyddas därifrån ondskans makter. Och det här är ju ett fantastiskt exempel på den privata samlaren och där liksom allting är till för den solitäre betraktaren. Det är ett väldigt märkligt bortom hans samlande har jag också nu inför den här föreläsningen tänkt en del på vem det är som städar. Jag har själv ett rätt så stort hem och många pryttlar. Så det här glänsande Fortress of Solitude, det är ett mysterium för mig. Men jag tänkte, när jag tänkte vidare från Stålmannen så tänkte jag på en annan solitär samlare och det är Ludvig den andra Bayern. Svankungen, drömkungen, den galne kungen. I Sydtyskland har han ju sina slott.
Det mest berömda är Neuschwanstein, men den unge kungen höll mycket till på Linderhof, som är ett litet slott. Men där fick han vara i fred. Han hade till och med, han hade egentligen bara två stycken tjänare på det här stället. Och fick maten uppskickad genom golvet för att slippa träffa någon. Men Ludvig, som var en drömmare, vågade eller ville inte resa i världen. Men han ville ju ha världen. Så han lät bygga arkitektur, hälften fantasifoster, hälften rätt så verklighetstrogna, runt om på sina marker där på Linderhof, så han kunde besöka världen fast på plats. Det vi ser här är den marokkanska paviljongen på Linderhof. Så här skriver Christopher McIntosh i sin biografi om Ludvig. Hans hjärna var som ett museum fullt av exotiska föremål som väntade på att katalogiseras. Och jag tycker att man naturligtvis måste betrakta hjärnan som ett arkiv, en plats för kontinuerligt samlande. Och Ludvigs huvud skulle jag säga var en wunderkammer. En annan man som jag tror en del här inne känner till, det är ju Athanasius Kircher, 1600-tals jesuit. Ibland kallas han den sista mannen som visste allt. Det är väl inte riktigt sant kanske. Men Kircher var i alla fall intresserad av i stort sett allting som fanns på jordklotet vid hans tid. Här fanns ämnen som han skrev om som kosmologi, geologi, egyptologi, optik och mycket mer. Mycket av det Kircher har skrivit har senare visat sig vara rena fantasier, men det var en driftig entusiast. Och han byggde precis egentligen som Stålmannen, fast ett av sina egna samlingar, ett sorts ett protomuseum kan man säga, på Collegio Romano i Rom, där han visade sina samlingar. Men samlingarna var på något sätt en förlängning av Kircher själv, så de började också förfalla när han dog. Det här är vår kära Kircher. Jag skulle egentligen kunna prata en hel halvtimme om Kircher själv, men jag skulle låta det vara osagt. Det här är Chester Beatty Library. Chester Beatty Library ska jag säga, i Dublin. Jag bodde i Dublin också. Jag har bott på många ställen. Man kan, det är en av de fördelarna med mitt yrke. Jag var på Moderna Museet i Dublin också några månader i samband med en utställning. Men då sprang jag runt mycket på framförallt bibliotek i Dublin, för det är någonting de är helt otroliga på. Och jag höll också då på med en intervjuade samlare och folk som jobbade med samling. Och här så träffade jag deras chefskurator. Och där pratade vi, de jobbar ju med, vad heter det på svenska? Rare books. Det är rare books and manuscripts. Vi pratade i många timmar om samlande också och vad som kan betraktas som förfalskt. Och det är ju inte heller, det är också en flytande form vad som faktiskt är äkta och oäkta. Det var fint var också att i slutet av det här långa samtalet, han bubblade ur sig allt det här, så frågade jag honom vad han samlade på, och det visade sig att det var pop-up barnböcker. Det krävs en samlare för att vara en samlare. Men här har jag tagit med det vardagliga. För museet i den ursprungliga betydelsen, med en plats för musorna och för en förhöjd, alltså ett förhöjande över det vardagliga, så tycker jag också att det vardagliga är väldigt spännande. Och det här är ju från Hallwylska palatset i Stockholm. Jag har haft ett samarbete med dem som pågick under en kortare tid för en del år sedan. Men Grevin, jag vet inte, det är säkerligen så att många här som känner väl till Hallwylska. Det är ju... Men det som jag tycker är spännande där är ju att Wilhelmina von Hallwyl, grevinnan, hon samlade ju inte bara på det vanliga, porslin och vapen och möbler och sånt, utan hon sa allting som fanns samlades in. Alla mjölpaket katalogiserades, och här har vi döttrarna Ebba och Ellens hårtussar från 1870.
noggrant inlagda, indexerade. Och jag brukade då gå den här turen från Halvilska upp till Blå tornet, Strindbergsmuseet. De här två var ju samtida, så det är rätt kul. Det är ju två hem, men de är ju helt, alltså den här intensiva överdådet nere hos Halvil och sen kommer upp till det här spartanska Strindbergshemmet. Men det är en väldigt fin vandring genom tid och rum. Och nu har jag fått höra att jag bara 5 minuter kvar, så jag ska korta av ungefär allting som jag hade tänkt säga här. Men så har jag tänkt. Vad jag ville säga om det här är att jag vid ett tillfälle satte mig här på Strindbergs säng. När jag var där, jag vet att man inte får det. Det vet vi allihopa. Men jag satte mig på hans lilla säng och jag tänkte på Strindberg och jag böjde mig ner och luktade på hans filt. Och det tror jag alla som jobbar med samling förstår vad jag menar när man luktar på en filt. Så funderar jag på, är det här Strindbergs lilla filt? Den här lilla solkiga filten? Antagligen inte. Antagligen är det en replika där jag lagt in en annan filt. En filt är en filt, en filt liksom. Men det är liksom projektioner, det fantastiska i att uppleva det som Strindbergs filt. Det är det också jag gör i mitt arbete. Skapar en relation till tingen. Det tingen får en inneboende kraft. Som kanske vi själva gör. Det är vi som skapar den där magin. Nu får ni inte höra någonting om The Collier Brothers. Det tar vi en annan dag. I korthet så får jag tyvärr visa här. Det här är från Trelleborgs museum där jag jobbade ihop med deras stadssamlingar 2013. Det var fantastiskt. Alla städer har ju fantastiska samlingar. Det beror ju bara på hur man tittar på dem. Liksom. Det, eftersom jag har en slagsida till liksom mer aparta så jag gillar ju också även det som fattas i en samling så att säga. Här har vi flygfiskvingar från Västindien. Det här är en liten bild från utställningen jag gjorde också till. Jag ville liksom sammanfläta mitt arbete med tingen. Så jag gjorde teckningar av samlingarna. Ska vi se om vi har en här, just det. I väldigt stort format. Jag skulle säga att faktiskt det vi tittar på här, den är originalt lite större än så. Men så stort så det skulle kännas rumsligt så att säga. Så jag tecknade inifrån magasinen då. Jag jobbade ihop med stadsarkivarien där. Och det är väldigt fint alltså att man kan förhöja någonting genom teckning är bra där. För hade det varit ett foto hade ni fattat direkt att det här var grejer på en hylla i bakgrunden. Att det här i förgrunden var en modell. Men i och med att jag kan teckna in olika typer, alltså en form av realism här, så blir det en förskjutning, en förhöjning i liksom i verkligheten. Och det var det jag ville fånga på något sätt, utan att förvanska samlingarna eller så vill jag ändå förhöja den där känslan man får när man går runt inne i arkiven. Det här var långt innan Dubai tänkte sig sin konstruerade ö. På 80-talet så någon visionär, en del skulle kunna säga desperat lokalpolitiker föreslog att det skulle byggas en kilometerstor konstgjord ö utanför Trelleborg. Så skulle locka, det är problematiskt för Trelleborg för här finns Malmö stort, det största. Lund har det akademiska och det historiska. Ystad är det gulligaste. Helsingborg är det rikaste. Trelleborg har problem. Och det här är så vackert i den här var ju, det är det enda som är kvar av det här gamla förslaget. Den är så vacker, den här stadsmodellen. Som en plats, en idé om vad människorna önskar och vill. Och vad, alltså, precis det där, vad vi, som allt det som finns i alla samlingar. Det liksom, när det blir levande, alla förhoppningar och förtvivel och anspråk och misslyckanden och triumfer och ja. Jag har inte så mycket tid kvar nu. Jag har säkert bara 1 minut kvar. Så att jag tänker hoppa väldigt fort igenom och egentligen bara berätta inte om den här boken som jag ska ge ut, utan om den här.
Det här blir avslutningen då på det här lilla samtalet. Jag är ju samlare. Jag samlar på jättemycket saker. Jag berättade lite om flygplans sjukkräkpåsarna. Vilket är fantastiskt i sig, för att de är också, de låtsas att inte vara vad de egentligen är. Alla vet vi att det är till för att kräkas i liksom. Men allihopa liksom håller på med fina designer och så. Men den livrörelska wunderkammaren, det är naturligtvis en lekfullt sätt att prata om just undrens rum. Det har varit ett pop-up museum som jag under många år, när jag var på ständigt resande fot, så dök mina samlingar upp lite här och där. Nu har jag äntligen bosatt mig. Jag har köpt en gammal kvarn med lite mark och en sjö och en mjölnabostad och lite annat. Ett kungarike helt enkelt i Västergötland. Där jag håller på och konstruerar den permanenta platsen för den livrörelska wunderkammaren. Det här är en plats för den private samlarens mecka. Men det ska också vara en plats. Här har vi för övrigt en av de mina finaste objekt i samlingen. Det är Haile Selassie, den etiopiska kejsarens sista privata lejon. The original lion of Judah. Här ligger den på en terrass i Strängnäs. vi har inte ens, vi kan inte ens börja ha tid att berätta varför den ligger på en terrass i Strängnäs. Här är den levande då innan Selassie var tvungen att gå i landsflykt 75. Det här är en av de objekten som jag då har i min samling. Jag tänker, det är ingen nostalgisk samling. Det är en samling av högt och lågt. Humor och allvar, längtan och förhoppningar. Och den kommer ligga här. Det här är kvarnbyggnaden, det är en vattenkvarn då. Jag bor i den andra kåken, men det här där uppe, där det stjärnformade fönstret är. Där uppe kommer den livrörelska wunderkammaren att ligga från och med sommaren 2018. Och eftersom vi inte har så mycket mer tid så vill jag bara tacka så hemskt mycket för att jag fick komma och träffa er. Det är jättestort för mig att få prata med er. Och ni är alla ytterst välkomna att komma med förslag, att komma och hälsa på i wunderkammaren och på andra sätt och vis prata med mig. Tack! Fantastiskt, vad bra att vi får dina adresser här också. Lite ja, jag tänkte där. Det är väl lika bra att man faktiskt gör något sånt. Ja. Men jag är rätt så lätt att få tag på om det är någon som tycker att det vore roligt att prata mer om något. Ja, absolut. Alma Löv måste jag ju verkligen åka. Jag har inte varit där än, så det gläder jag mig till. Ja. Absolut. Ja. Klart värt. Ja. För konst eller inte. Liksom. Hur många här har varit på Alma Löv i Värmland? Ja, det är ett litet gäng här. Ja, vi bör nog alla bege oss dit så småningom. Du jobbar ju med museer här. Hur upplever du det? Eller hur upplever de dig? Det finns, alltså det är en upplevelse. Naturligtvis, man måste, ibland, det är en frustration naturligtvis för mig som är lite yvigare i mina idéer. Att man ju också naturligtvis måste ta mycket hänsyn till olika saker och ting. Jag har jobbat utöver, nu tog jag Trelleborg, jag tänkte det var viktigt att ta bara något tydligt exempel så. Men i det fallet så var det klart att det fanns vissa ting som helt enkelt inte gick att visa på utställningen för att de var för ljuskänsliga eller för spröda. Vilket naturligtvis var djupt frustrerande, för man bara säger, det här är ju helt fantastiskt, jag måste ju få visa det här för världen så. Men det blir också ett kan ju vara ett roligt eller ett intressant. Det här gäller ju alla. Jag jobbar ju ihop med kemister och grävmaskinister, med liksom hortonomer och museiprofessionella. Alltså det blir olika utbyten så tänker jag i alla de här sammanhangen. Mm. Och vad säger du? Har du någon kontakt med publiken då som ser utställningarna? Ja, jag är väldigt väldigt nyfiken på vad folk tycker så. Just i fallet med den här Trelleborgs-giggen då, så det var ju någonting som jag tror går över väldigt fort nu, men jag satt i textilmagasinen och gick igenom mönsterböcker. Jag är väldigt intresserad av textil överhuvudtaget så, och då dök det upp i en lokal borgarfrus, alltså det var så här skånslandskap, så här abstrakt skånslandskap, svastika.
Så bara tillbaka. Så, och det visade sig att hon, det här var från 42 då, hon hade ju varit ordförande i den svensk-tyska vänföreningen. Och det var ett kuddmönster med garnprover i rött, vitt och svart då, liksom på sidan. Och just banaliteten och det vardagliga i det här då, liksom, det var bara ett kuddmönster bland många. Det gör det så oerhört grovt. Och det var de ju lite nervösa på museet att visa, för det kändes som att det skulle vara så kontroversiellt. Men det tog tvärtom just publikmässigt. Folk pratade mycket om det där, både unga och äldre liksom, som kunde... För det visade, jag visade ju en kontext ihop med de andra mönstren också, så att det är boken. Så att, mm. Ja, vad bra. Har vi några frågor här till Jonas? Eller är ni helt matta nu? Ja. Jag tror att vi avslutar ja, där. Och jag vill verkligen tacka för det här jätteintressanta. Ja.